Tjena fan, det är Batman här. Är det bra med er eller? Åh, jag är så bakfull. Har någon en tia till en öl eller? Orkar inte ha briller. Pallar inte så titta på tittarna. Nej fan, jag drar nu alltså. Jävla huvudvärk. God morgon på er. I natt var en så sjuk natt. Jonna vaknade typ mitt i natten och började få värkar och började få ont. Så sprang hon och kissade typ 100 gånger på toan. Det kom lite blod. Men i alla fall, sen när vi kollade på magen. Jag ska visa er det här sen. Men jag ska försöka förklara. Innan typ satt magen uppe vid brösten. Men nu typ har magen åkt ner och sitter vid... Vad ska man säga? Vid musen, vid underlivet. Vill du inte titta på tittarna? Ska du lägga... Nu börjar jag tappa brillorna här. I alla fall, och jag tror att det börjar bli dags. Jag har gissat hela tiden, jag har alltid sagt till Jonna, mellan den 16 och 23 september kommer det komma. Och jag tror mest på den 20. Jag tror att det... Tappar du brillorna nu? Jag tror att det är dags, och jag börjar inse på riktigt att jag ska bli pappa nu. Det här är helt galet. Jonna tror att det fortfarande kommer dröja 2 veckor, men jag är säker på den här veckan föder Jonna. Jag bara känner det. Jag tänkte att vi ska gå in och väcka Jonna. Vi ska egentligen till Stockholm idag, men vi får se beroende på hur mår, om hon känner att hon har fått mer verka på morgon, om vi ska åka in eller vad vi ska göra. Det här är så sjukt, typ så här. Du ska få ett småsyskon. Förstår du det? Du ska bli storebror. Du kommer bli världens bästa storebror. Du är ju fan världens skönaste kille. Vem är som du liksom? Vem är som du? Jag är så uppspelt, det här är så sjukt, och ni ska få vara med liksom. Shit, den här dagen. Fatta, 5 år sedan när vi försökte få barn och hela kampen och allt ni har varit med, och nu ska det hända. Är det sjukt? Kom nu tusen, nu går vi väcker mamma. Nu går vi väcker mamma. Kom då. Kom då, kompis. Kom då. Ta en god tid på dig då. Oj, vilket morgonhumör. Är du arg idag, Jonna? God morgon. Hur mår du? Vad har du gjort på kudden? Vadå? Helt gult. Nej, det är ängel, hon äter chips. Hur mår du? Trött. Inga verkar? Nej. Är det lugnt? Nej, det är lugnt. Ska vi åka till Stockholm då? Mm. Baby, det är dags snart. Jag är lugn. Ska jag krypa ner oss då? Mm. Oj, vilken markering! Mm. Det betyder att ta bort kameran från mitt ansikte innan jag sliter bort den. Patienten lider av extremt mycket näshår. Men som ni ser så är det släckt i näsan. Det är inga lampor tända, så det är svårt att se nu. Vad gör du för något? Jag gäspar, baby. Utan öppen mun? Ja, men jag gäspar invändigt i den nya nu. Ah, inombords. Mm-hmm. I alla fall, vad tror du? Kommer du föda innan helgen? Nej, det tror jag inte. Alltså, jag förstår inte, du kan ignorera alla tecken. Alltså, det är dags nu. Ja, nej, alltså det är dags om typ 3 veckor. Ja, egentligen, men du kommer föda. Jag har sagt hela tiden, vi får se. Nej. De här verkarna kommer bara bli värre. Ja, det är klart de kommer. Ja. Och sen innan du vet ordet av, så ligger du där på bordet, helt öppen. Nej, vad hemskt, förlåt. Ja, men det heter ju så. Helt öppen, och då... Ja, men det lät lite hemskt. Nej, men... Du är en förstföderska. Alltså gud, du snör alltid inne på så här ljud, djur, ja. Namn, ja. Saker och ting. Jag har hittat 2 extremt roliga ord. Tydligen när man föder barn första gången heter förstföderska. Och föder man för andra eller flera gånger så heter det omföderska. Så det är de fulaste. Och du tycker att det är jättekul. Och varje morgon... Ja, men det är jättefula ord. Hur mår du, min förstföderska? Säger det liksom. I alla fall, vi har ju tänkt ha en livestream i helgen. På lördagen, så här 24 timmar. Så vi har pratat om det här på våra sociala medier. Mm. Men vi får se om det blir av. Om du redan har fött då. Men i alla fall, det blir extremt spännande. Har inte du fött då, så finns ju risken att det händer på lördag. Tänk om vattnet skulle gå i livestreamen. Det hade varit, det hade varit häftigt som tusan. Det hade varit riktigt kul att få uppleva det samma sekund tillsammans. Ja. Fatta om ni bara ser det som bara, ursäkta, Jonna, jag tror att ditt vatten har gått. Jag bara, va? Okej. Okay. Du är så söt. Ska du gå upp och fixa dig? Ska vi åka snart? Mm, så ska jag kolla se, till mamma. Hur bygget går. Okej okay, då. Mm. Take my strong hand. Ta den starka handen, behåll mig han. Anita, Anita, håll mig med stormen, men blåser snål. I'm on my way now. I'm on my way.
fixade mitt fluffiga hår och bytte kläder, så tänkte jag bara berätta om natten då. För Jocke har ju förmodligen sagt att ja, men vi har haft en jäkla natt med värkar och så vidare. Och ibland känns det som att jag inte ska liksom säga till honom hur ont det gör eller hur jag känner. För att då blir han så här: vi måste åka in nu, hon kommer nu! Och så vidare. Så att han blir liksom som en stissig höna. Tills jag blir så här: okej, Jonna, ta det coolt, var cool, verka chill. Så jag i alla fall. Jag hör dig. Oj. Så det är värre verkar än vad du säger? Nej, absolut inte. Som en liten blomma. Ja, den var liten, den kom inte ens in i bild här. Tack så mycket. Och en uggla. Aj, jag har varit med uggla också här nu. Nu ska jag låta det vara. Ja, tack, snälla. Tack. Så kollar vi på BB-väskan istället, eller? Vi har alltså packat två BB-väskor, eller jag har packat två BB-väskor. Och det är en till bebisen och en till oss. Och ni kommer bara nu, shit Jonna, vad mycket saker du har packat, du kommer inte behöva allt det där. Men jag är en överpackare och jag är stolt över att jag är en överpackare. För jämt när det händer saker så finns allting liksom färdigpackat redan. Och det här är inte skrivet i sten då att vi kommer ha med oss allt det här, utan jag kommer packa om det. Jag tänkte faktiskt göra det i livestreamen på lördag. Så då kommer ni få se allt som är i väskorna och... ja, allt vi inte ska ha med oss helt enkelt. Så jag kommer rensa lite. Men det här är vad vi har med oss just nu i alla fall. Massor med filtar. Och det här är liksom inte bara till BB, utan det är så här till hemfärd och ja, ifall det spys på och så vidare och så vidare. Och så har vi kräkhanddukar. Vi har ett sån här andningsalarm. Och det här ska tydligen vara superduper bra. För att folk, alltså föräldrar, nyblivna föräldrar kan inte sova med nätterna för att de är så oroliga. Så den här ska underlätta som tusan. Sen har vi massa amningssaker här inne som att jag verkligen vill amma. Och är det så att jag inte kan amma så behöver ju bebisen mat ändå. Så ja, då har ni lite mat och så vidare. Och sen, ja, så kommer jag förmodligen få trasiga bröstvårtor. Så då har jag med mig en kräm till det. Och men här inne, ja, det kommer packas om här helt enkelt. Så ni kommer få se lite mer sen. Och här har vi då våran väska. Och här ser man väldigt mycket allt möjligt. Powerbank, alltid bra att ha. Tandborstar, bra att ha. Toapapper, mycket bra att ha. Det har ni tipsat tusen gånger om. Laddare och så vidare. Och ja, den här lilla väskan. Ni som vet vad som är här i, ni vet vad som är där i helt enkelt. Pyjamas och lite, ja, tandkräm, handsprit, deo, godis, chips. För socker är tydligen ja, någonting man måste ha med. Men ja, jag tänker som sagt att vi går in mer ingående och visar upp produkterna och allting så här. På lördag i livestreamen så får ni liksom vara med och packa allting och säga nej men det där kommer inte behövas, förmodligen kommer jag inte lyssna på er då. Men jag känner bara så här att, fan vad gör det om vi packar med lite för mycket? Det är inte så att någonting kommer sprängas eller någonting, utan ja, då har vi packat med oss för mycket helt enkelt och då har vi inte använt det. Simple as that liksom. Men ja, det är inte färdigpackat än, så ni får hjälpa mig med det på lördag helt enkelt. Nu måste jag nog fixa mitt hår innan de säger vi ska till åka! Förtjänade som vanligt. Jag vet. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Alltså hoppa in då, vad väntar du på? Mår du bra, Jocke? Nej, jag är så nervös att jag håller på att spy alltså. Fan alltså, jag är inte fan redo för det här med barn och grejer. Alltså, jag håller ju på att dö alltså. Jag är inte redo för den här nervositeten och stressen. Oh, fy fan. Nej, jag är så nervös att jag håller på att spy alltså. Det känns, det kommer hända när som alltså. Jag har bara det här på känn alltså. Shit. Vad gör vi, baby? Nej, jag tror att det fortfarande är minst 2 veckor kvar. Alltså, den kommer komma nu. Nej, slut. Inte nu, men kanske i natt, kanske imorgon natt. Nej, om 2 veckor tror jag. När tror du Luna Bell kommer då? Som jag brukar säga, problem, no problem, my friend. Ja, jag frågar dig när. imorgon kanske? Nej, okej, jag ska inte stressa upp dig. Det kommer typ om 2 veckor. Nu håller du bara med, Jonna. Nej, jag är seriös.
Kolla på Jonna så ser du, den kommer om 2 veckor. Nej, jag vet att Jonna är orolig på riktigt, bara att hon inte vågar säga det. Men lite orolig och stressad är jag väl. Ja. Men inte jätte ändå. Jag tror inte ens vi har sagt vad vi ska på för möte, vad vi gör ens här i Stockholm. Eller vart vi ens är. Vi är som dummare just nu. Men jag är lätt dummare i alla fall, för jag är kaos just nu. Jag fattar ingenting. Jag går bara och väntar på att du ska säga att älskling, vi måste åka in, och jag kommer bara... Sen... Men ska du berätta vart vi är någonstans och ja, vad vi ska göra? Vi är i Stockholm som sagt var, och hos Bonnier Forum och ska in på ett bokmöte. För tanken är att vi i framtiden, när vi ska prata om en bok vi ska skriva tillsammans, Dream Team, BOW! Som handlar om vår relation och allting där, och resan från att inte kunna skaffa barn till att få barn, och hur det känns när man blivit förälder. Alltså jag tycker det är en jättehäftig bok och ett jättestort projekt som ska bli skitkul. Men det blir 100% Jocke och Jonna. Ja verkligen, men det är ju ett senare fram. Just nu ska vi bara barn och fokusera på det. Yeah. Men nu tror jag att de plingar till där borta att vi måste gå in. Men vi håller kontakten. Ring mig. Gott att se er boys. Roger, har du koll på ljudet i sovrummet? Jajamän. Har du koll på ljudet i vardagsrummet? Yes. Har du koll på tryckknapparna i sovrummet? Yes. Har du koll på tryckknapparna i garderoben? Allting har koll på. Tony, har du koll på toaletten på andra sidan? Klart. Har du koll på OSB och gips och isolering här på andra sidan väggen? Påsatt. Alltså det är så jäkla skönt att det går undan just nu. För vad vi gör är att vi gör ett stort hus till 2 små söta. I det ena huset där ska Jocke och Jonna och lilla Luna Bell bo och blir helt dammskyddat och helt avskilt från det andra huset. I det andra huset där ska vi snickare bo, för jag antar att vi inte blir vägsläppt det här förrän det är klart. Så det är lika bra för mig nästan att åka och köpa lite sovsäck. Men nu ska vi gå upp och kolla lite hur det går på övervåningen. Kom. Snyggt jobbat på dig. Tack. Snyggt jobbat. Ni är fantastiska. Stay in the house. Hur var du? Vad bra. Nu är du igång och pillar igen, din lilla hustomte. Vad fin du är. Gillar du den nya hyreslågen? Den är klart för det. Jäkla, det var hela tanken med det hela. Nu ska vi se lite grann här vad som har hänt. För kolla det här. Och här har vi alltså våran platsbyggda hylla, portalen. Vi är grymt nöjda med den, och så här ska en hylla se ut på riktigt. Märk väl, inga MDF-er som går i kors hur som helst, utan man måste lägga lite kärlek på det. Och det har vi verkligen gjort där. Och där, kolla här. Jaha, och det som inte finns som vanligt, det måste man uppfinna. Och det har vi gjort här bak. Vi har alltså byggt en liten ram som funkar som en distans. Och den distansen behövs nämligen för att väggspeglarna är så pass tjocka som de är. Så då lutar den här sänggaven bakåt. None acceptable från vår sida. Så därför har vi byggt den här distansen som vi målar in i vit färg. Och allting blir frid och fröjd. Och så här bra blir det. Snyggt jobbat, boys. I love you. Exakt. Jag undrar vad alla leveranstiden på de här är. Perfekt, jag är Norrköping. Tusen tack för din hjälp. Ha det så bra. Hej, hej. Ja, och här har vi vår målare Sebastian. Och han är en fantastisk person. Lägger du ihop för dem? Jag lägger ihop nu. Det verkar som att vi stänger bygget en liten stund just nu. Men jag vill bara slå ett slag i saken för att det här kontoret blir riktigt nöjd med. Kolla taket! And we're back!
Hur gick det? Nej, men det gick bra faktiskt, men nu har inte vi tid att stå och tjata om det här, utan vi kommer att prata om det här framöver, för nu har vi viktiga saker vi ska hinna innan bebis. Äta. Det är att äta och fixa handtag till garderoberna, det är sånt man måste fixa innan bebis kommer. Ja, gud vad viktigt det här kändes. Viktigare än att packa babyväskan, eller? Den ska vi göra när vi kommer hem. Nej, det ska vi göra på lördag i livestreamen. Aha, om det ens hinner bli en livestream. Anna, får jag säga, du Lundisen, nu stannar du kvar där för vi har inte packat den. Jag har på känn på riktigt, under de där 24 timmarna så kommer det hända. Alltså, du kommer föda hemma och jag kommer vara doktorn. Nej, men gud! Jag har bara den känslan. Jag har bara den känslan, alltså. Det är helt sjukt, jag vet det. Jag bara står där och så drar på mig de där handskarna och så bara tar ut den. Lik Lejonkungen och bara... Nej, men nu ska vi dra och käka i alla fall, för Jonna kommer, om man inte får mat snart. Daniel, du har fått böter 1200 spänn. Hur känns det? Det känns inte bra, trots att jag har betalat parkeringen. Ja, säkert att du har betalat parkeringen. Vart är det där då? Vart är lappen? Den är i mobilappen. Ja, det är det va. When I saw you who's on me first. I guess it's history now and I shouldn't care but it still hurts. I didn't realize the danger. Cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud. Didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag. Cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag. That's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Jävlar vad ovant. Medan vi har varit borta och vi har alltså fått upp de här vitrindörrarna. Och nu är då nästa steg där att slå igen där och sätta gips och sen måla och bla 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 bla. Vad tycker du? Jättefint. Jättefint. Mm, kommer bli superbra. Nu har jag lovat dem att få se din hängmage. Ja men åh, jag har inte rakat bort raggasträngen. Nu ska vi se om ni ser det jag menar. Ser ni att magen typ istället för att hänga uppåt som ni gjorde förut typ hänger neråt? Du fattar vad jag menar i alla fall. Hur hänger någonting uppåt? Ja, men förut så satt den på brösten och nu sitter den på musen. Ja, men den kan ju inte hänga uppåt. Nej, men den stack uppåt då. Ska du få syskon här för? Va? Nu tror du mamma föder då? I natt! Oj! Gör det ont? Mm. Är det verkar? Jag vet inte vad det är. Bara ont. Jag vill bara lägga mig i ett bad och bara... Baby, kan det vara dags i natt? Nej, jag vet inte. Oj, jag vet inte, säger hon. Shit. Skulle... Jag får lägga mig i ett bad. Absolut, gå och gör det. Om man googlar till exempel och kollar liksom vad man ska göra mot förvärkar så står det typ så här, du kan vila, du kan ta Paludil eller Ipren eller Alvedon eller någonting sånt liksom som funkar. Jag vet att vissa av dem man inte får ta. Jag tar helst inga tabletter alls och jag vet att det inte ens hjälper. Så ett varmt bad är det som hjälper för mig och ja... Jag mår faktiskt lite bättre nu när jag har suttit och tagit badkaret och babyn har hämtat lite is till mig. Jag har ju typ, alltså det är typ där jag har cravings på. Jag får panik om jag inte har is att äta eller suga på. Jag och Affe, vi är dream team på is, alltså det är våra favoriter just nu. Men jag tänkte sitta här lite, sätta på en ljudbok och bara, ja men ligga och bara njuta och... Ja, för jag vet att när jag ställer mig upp så kommer jag förmodligen ha... ont igen och när jag går och lägger mig och så sova så kommer jag vakna av att jag har värkar igen. Så jag hoppas att det kommer bli bättre idag, men tack för att det finns för mig i alla fall och ja, får hoppas att det blir bättre. Hur mår du egentligen? Trött, seg. Mm, stackare, jag önskar att jag kunde hjälpa dig. Men går det inte? Det finns för mig i alla fall. Är det dags i natt? Nej, men det tror jag inte. Det börjar bli väldigt... Men jag tror att det är en lite jobbig tid nu bara. Vi får se. Ska vi sätta oss upp och säga godnatt till honom? Mm. Man vet aldrig vad man hittar på Jonnas sängbord. Här över någon skum häxbrygd. Vatten, baby! Vatten! Vatten, baby! Det var inte så skumt faktiskt. Nej.
Våran hörna med bebissängen här, alltså, den ser så trashig ut just nu. Det ska inte se ut sådär sen, va? Nej, förlåt Lönnisen, du borde inte ha sett det här ens. Här har vi en delikat tavla utav målaren Per Ulf Adolfsson som gestaltar den vackra staden utav Wien eller Prag. Varför börjar jag se ut som en bergsgorilla? Nej, jag tycker du är jättefin. Jag har skaffat sånt där, som man säger, slutspelsskägg fast barnskägg. Ja. Att jag inte kommer raka mig innan bebis kommer. Men vi behöver bara köpa lite kam till dig, lite vax och så fixar det sig. Men du tycker det är snyggare när jag ja. Har skägg. Jag gillar det med skägg. Vad tycker ni som kollar? Skägg, inte skägg, skägg, inte skägg. Sen har jag ju idag haft nog min värsta morgonfrilla. Jag har alltså inte ens fixat mitt hår. Det ska inte se ut så här. Det här är en morgonfrilla. Jag tycker det ser ut som en liten rockstar. En rockstar? En rockstar. Yes, men nu är det dags att krypa ner så får vi se om det blir något sjukhusbesök i natt. Jag tror inte det. Eller om vi föder hemma och jag är doktorn. Nej, det hoppas jag inte. Och det tror jag du fattar att jag kommer göra en lejonkungen då när han kommer ut. Ja, det kan du få göra, men inte förlösa mig. Men i alla fall, jag hoppas i alla fall att på lördag att alla är med oss, för då kör vi en 24 timmars livestream. En så här, istället för valvaka eller uppesittarkväll inför julafton så kör vi en så här bebis countdown livestream. Får vi se om det kommer någon bebis under livestreamen. Ja, alltså jag har ju så mycket att göra under den och jag är så går peppad. Vattnet då lämnar ingen huset, utan då fortsätter livestreamen och då förlöser jag barnet live. Okej, vi går och lägger oss nu, det här blir bara för mycket. Nej, men jag hoppas vi ses på lördag. Det ska bli kul att testa en så här 24 timmars livestream. Jag tycker det var så coolt när Therese hade det. Alltså ni kommer få vara med på så mycket saker då. Jag har planerat jättemycket ni ska få hänga med oss på. Och verkligen all cred till Therese för hennes livestream. Jag tycker det var en skitcool grej och det ska bli skitkul att testa. Och förlåt till Google och YouTube Sverige när ni frågade att jag var lite tråkig och så nej första gången. Men vi kör nu istället. Ja, så hoppas jag att det inte händer någonting framförallt i livestream. Att den bryts eller något. Det är därför jag inte har velat ha det. Nej, men det går inte lita på till 100%. Nej, för när den bryts då går det liksom inte att fortsätta klippet. Utan nej. Då måste du börja om. Vi försökte ju live på en spökjakt, va, eller hur? I Norge. Och det bröt typ 6 gånger och efter det så gav jag upp liksom det här live liveandet. Exakt. Men vi ska göra ett nytt försök som sagt var på lördag. Vilket datum är det? Jag vet inte, jag vågar inte säga någonting. Jag kollar upp, vi är strax tillbaka. Och svaret är alltså lördagen den 22 september. Då är det, lägg det på minnet nu. Då är det inom min tidsram. Jag sa ju 16 till 23. Ja. Och vi börjar 08.00 för er som är uppe tidigt. Fy fan. Vi har ju snickeri och måleri och grejer här. Så måste jag vara uppe så tidigt också? Vi får se. Okej. Men i alla fall, vi syns i nästa vlogg i alla fall innan dess. Så får vi se hur det har gått, om det är något barn på gång och hur natten går här. Stay tuned, nu kommer spännande tid. Jag är så taggad. Jag med. Puss, puss, älskar er. Vänta. Jag glömde köpa handtag till garderoberna där uppe. Det kan du göra någon annan då. Nej! Stäng av kameran, jag vill inte vara med mer! Stäng av den då! Звуком и это мания, подобно настоящей магии, что разрывает от начала до конца твое сознание.
one.